Okay. All right, let's do this. Jag vill komma åt min förbaskade chatt. Där har vi streamchatten. Tack så mycket. Vad ska vi ta där? Time bomb. Rewind. Time bomb låter ju vettigast. Hur går det med nödliv då? Jo, det du vet, jag är rätt mycket med dem. Ja, det blir en hel del spel och sånt. Försöker hålla igång. Men så länge funkar det bra, tycker jag. Bra det. Tror jag uppe i 5 recensioner för dem nu. Vad för spel gör du recensioner för då? Yoshi's Crafted World, Civilization 6-expansionen. Okej. Gunner körde jag nu senast. Var det intressant? Gunner? Ja, ett roguelike. Okay. Varför har du Ignite som en support? För att jag tycker om att döda. Det är inte svårare än så, Mikael. I like to kill things. Det är väl vad alla gillar att göra i LoL. Ja, yeah, pretty much. Och tänk, Mikael, tänker du liksom... Vad heter det? Vad fan heter det? Vad gör Shogath bot? Han brukar aldrig vara bot. Nej, jag vet. Shogath bot? Låter lite lustigt. Jag tyckte om det. Det är väl han som blir större när han äter där, va? Ja, eller var det? Jag vet inte om de ändrat honom. Jag har inte spelat honom på ett tag. Det är därför jag frågar, jag har ingen aning. Det var så länge sedan jag spelade spelet, skulle någon fråga mig nu skulle jag säga, när sist spelade du? Ja, det var när Tryndamere kunde kampa spanplatser, för de hade inte just upp att Kronet kunde döda honom än. Alltså, jag gick igenom alla karaktärer för att se vem det var som jag spelade med senast. När var jag aktiv, när senaste karaktären gav? Jag tror det var Yasuo, och han är några år gammal nu. Herregud, jag minns ju, mina favoritkaraktärer var ju Jax och clownen. Vad fan är det här? Shaco. Ja, Shaco var kul. Jag minns Ade Shaco väldigt väl. Dammit! Du är support, dammit! Killsteal. Du, jag har bara 3 minions, så du ska inte klaga så mycket. Jag fick lära mig Ardekar och snora den killsen. Vad förväntar du dig? Jag är en hård lärare. Men du, tänk på din mana och sånt också. Så, nu har jag time buff också. Så vi får snart ta och backa. Han kommer byta mig. Ajajaj. Stop hurting me. De är döda. I alla fall en av dem. Yeah. Jag hade hoppats på att få shogga det där också faktiskt. Nu backar jag. Jag har det. Ja, du behöver också backa, du behöver min mana. Jag behöver lite mer guld, jag behöver lite mer guld.
Så, nu har jag tillräckligt. Då så. Darius ligger i nu. Ja. Linus, har du lust att kolla streamen och se hur kvaliteten är? Visst, det är Figgar som... Ja, twitch.tv.figgar, eller slash figgar. Vad är min passiva experience? Bara så att kvaliteten kommer alltid vara ungefär vid 480 med tanke på hur Twitch är. Ja, och med tanke på hur mitt nät är också. Jag gav dig precis en level, Mikael. Var tacksam. Jag märkte detta. Tack. Tusen hände. Det är min passiva. Jag kan ge levelar. Ja. Okej. Okay. Please die, please die, please die, please. Fan. Så går han rakt in i den igen. Fan, nästan. Jag hade hoppas att han skulle gå in i min fälla. Han hann inte. Nej, jag såg det. Men du har ju gått upp om mig i kills nu. Det ligger på lika många kills. Du gör ett bra jobb. Du är en hård lärare, jag ska medge, men du är rättvisan. Rättvis men hård. Nödlig börjar hosta mig, trevligt. Det kan jag säga om det, Martin. Du är hård men rättvis. Mm. Kvaliteten ser bra ut, jag ser inga problem. Då så, skönt. Det kommer bli så skönt i den nya lägenheten. Jag funderar på att ta 250 i hastighet. Alternativen är liksom 100, 250 eller 500. 500 känns lite overkill och... men... 200 känns ju rätt pettigt. Spring efter dem. Du har bob på dig, du har bob på dig! I killed him. Did I do good, senpai? Yes, you did very good. Nice. Jag tror inte Nico gillar Darius just nu. Alltså 11-1. Ja. Det beror på vad de är ute efter. Gacharna. Oh, vi fick ett torn. Ja. Ajajaj. Ge fan i mig. Jag har gjort någonting. Vad jag har gjort. Och Jesus vad det skadar mig. Nej, har du sett mitt HP eller? Ja. Skaffa lite lifestyle. Spellvamp. Boom, jag älskar down. Att han gjorde frost shot i en passiv. Ja. Det är fortfarande sån här karaktärsman. Allt man behöver göra är att klicka på fenan och låta hennes auto skjuta döda dem. Vad sa du nu? Är Ash fortfarande en sån karaktär, bara klicka på fenen och låt hennes auto-attacker döda dem? Nej, tycker jag inte. Vad säger du, Mikael? Nej, hon har blivit lite mer... Jag vet inte hur jag ska säga... Mer teknik... Mer blir teknik... Mer knappt att använda vad du säger. Nej, men alltså hon är mer skill. Alltså alla karaktärer har blivit mer skills. Ja. Man behöver liksom lära sig dem på riktigt nu. Det är inte bara spin to win med Garen längre. Men det var det bästa. Jo. Med honom. Jo, men en annan klagare som också nyligen började spela igen. Han klagade på att Katarina har blivit... De har ändrat Katarina. Så att hon inte längre spin to win med sin ulti, utan man måste gå och plocka upp dolkarna hela tiden för mer damage. Man måste plocka upp sina dolkar. Ja. Yeah. Okej, det låter faktiskt rätt tråkigt om man ska vara media. Boom goes the dynamite. Det var inte meningen att jag skulle använda flash där. Det var tänkt att använda ignite. Så du försöker fortfarande sno mina kills? Jag försöker inte sno dina kills. Jag försöker få kills till mig själv. Det är en difference.
försöker fortfarande lyssna ut vilken knapp jag trycker på för att få den här enemy som missing. Han tycker inte om mig. Han tycker inte om mig. Se, jag kan vara support. Du bombar ju alla hela tiden. That's my support. Använder du precis din ulti? Nej, det gjorde jag inte. Jag behöver mana för ultin. Jag tänkte det såg ut som att använda ulti. Jag tänkte att det var, ja, det var lite bortkastat. Oh shit. Kom igen, recalla fortare. Jag har magic penetration nu. I'm gonna kill fucking everyone. Det går bra för... Men ska du döda den också? Den har... Okej, jag tänkte la det... Faro var arg hade blivit annars om han bara dumpat och dissat den där. What are you talking about? Darius var på draken. Nej, alltså, det var så skämt. Jaha. See you at finish line. Alltså, nu tar baronen. Jag är level 8. Kan ge dig? Ja, jag kan ge dig. Va? Woohoo! Level. Du är en bra support, Martin. Förutom med dina bomber. De är dåliga. Vadå? Damn it. Fuck you. Ska jag, vill du ha mig på din sida eller inte? Jo, jag vill ha dig på min sida. Jag kan börja gå och börja liksom sabba för istället. Nej, tack. Ska vi hjälpa till vid... Jag är okej. Nej. Alltså, Darius är bara dålig attityd. Får kolla igenom chatten där sån. Fast Nekon hade inte heller den bästa attityden. Nej. Jag försvarar henne honom inte, utan jag säger bara att båda har det. Ja, jag kan förstå det. Rögat. Det är väl League of Legends i en nutshell? Det är online sport i en nutshell. Snyggt. Tackar. Jag gillar den nya kraften de har gett henne. Vilket är kul, eller? Ja. Den är rätt nice. Jag undrar om det här funkar. Nej. Kom igen, kom igen, kom igen! Fuck you. Jag är död. Du borde inte ha gjort det där. Ursäkta? Du borde inte ha försökt ta självmord. Ja, någon gång måste jag få använda min ulti. Du behöver inte vara elak mot bottarna, Martin. Nej. Om inte jag är det, vad ska då vara? Jag har en bra fråga. Va? Skämtar du? Va? Martin, alltså. Martin! Vart är du på väg? Jag vet inte, jag har tappat kontroll över vart jag gick. Jag gillar att skjuta fort. Ja, vad har du för attack speed? Jag vet inte vilket som är attack speed. Det är... Om det är den jag tror att det är, så är det 1,29. Det är yxan. Om du håller, yxan. Om du håller över det så står det attack speed bredvid. Ja, 1,29. Nu kommer fan inte undan. Dude! Va? Var det någonting? Den var min! Det stod till och med mitt namn på den. Kan du... Okej, den kan du få. Ja, den skadade inte att jag fick, men den andra skadade. Ja, för jag satte bomben och den andra... För här hade bomben redan gått av, så att jag visste om att jag inte skulle få den. Så, kan vi backa lite igen. Okej. Kommer jag ha båda mina essential items. Nice. Båda.
Alltså alla de här items som är bra för henne är typ mina, var mina favorit-items i hela spelet när jag spelade det här spelet innan. Så typ alla typ alla items som jag älskade i LoL innan behöver Ash. Ja, de, men de har gjort om dem lite ju. Ja, det vet jag, så de har gjort dem ännu bättre. Ja. Jag har ingen XP att ge dig än. Jag har... Du. Vi kanske inte ska köra mot botta nästa gång. Verkar lite väl enkelt. Ser du det? Alltså jag fick, jag hamnade liksom på en 19 kill, eller 14, eller, jo 14 kills mot riktiga spelare som Warwick och ändå så. Det var inte så svårt det heller. Jag kan säga så här, man enda lite jag fick den första killen av de två. Ja. Var för att jag hesiterade för att jag trodde jag skulle snå hans kill. Fisk klarar sig. Nu avslutar vi där. Så länge vi AD carry och support tillsammans Martin, så kan jag ju köra på spelare. Så du menar så länge Martin bara hjälper dig att vinna så spelar du? Nej, så att jag får vara i samma lane som honom. Close call. Snyggt. Tackar. Han stod tillräckligt nära för mig att döda honom. Ja, yeah, han stod tillräckligt nära för att jag skulle kunna aktivera mina bomber på honom. Jag tror inte Darius och Nico gillar varandra särskilt mycket. Jag think. Känns allmänt gnälliga på varandra, liksom där i början också. Ja. Woho! Ja. Jag tror vi kan ge oss med de här versus bot AI nu ett tag. Du säger det. Känns lite så. Jag ska bara byta källa. Så. Okej, Nico får ingenting. Inte Darius heller. Det är bara en här som är värdig och det är du. Ja, det är lite så jag också känner. Åh, oh, kolla! Win two games. Då så, jag fick 15 nya tokens. Men... Ska jag bara klara en av dem questen? Nu ska jag inte göra båda. Vad tusan gör jag med aha, de här trials? Det är två. Vad sa du? Vad tusan gör jag med de här trials tokens? Om du går in i shoppen sen så kan du se lite grejer. Eller... När du klickar på dem kan du se lite vad du kan göra med dem. Herregud, vad spelet saker ändrats. Mm. Helt har jag känner knappt igen någonting av det. Vänta, är du inloggad på LoL? Nej, han ser på streamen. Aha. Hör du inte Martin bad mig kolla ifall kvaliteten på streamen var bra? Men om du går in på... Du har shoppen. Ja, shoppen. Då står sen har något bredvid där, till vänster. Ja, i den där kistsaken. Ja, så har du ju... Så finns det lite kategorier där, så finns det lite olika grejer du kan kolla på vad du kan göra med det här. Ja, där. Det är lite skins, det är emotes. Jag undrar vad prestige points gör. Jag trodde jag kommer kunna komma upp i 2200, men det har varit så intressant att se. Ska vi se här, ingenting jag bryr mig om, ingenting jag bryr mig om. Nej, nej. Lux, Brown, Gaudi, okej, Lord Soraka, ja, men då så. Det är inget problem. Alltså, det är bara en sak som jag bryr mig om här, och det är key fragments, så det har jag råd till. Mm. Key fragments? Ja, du behöver väl ha key fragments, för du hade en sån kista. Eller? Ja, jag har en kista. Det har inte jag. Men öppna kistan får vi se vad du får då. Jag behöver två delar till. Jag behöver bara en. Ja, men vad kostar det? Det kostar 10. Du har 15 eller? Ja. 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 Men vi ska köra mot riktigt spelare nu, sa vi. Ja. Ska vi köra... Är du... Vänta, jag ska bara titta lite snabbt på en sak. Du är inte din 10 än. Jag är inte nivå 10. Nej, nej, jag såg det. Men annars jag tänkte att köra draftpick, men jag kan inte göra med det då. Jag behöver fortfarande 20 champions för det. Damn it. 20 champions för att levla upp? Nej, han behöver 20 champions för att tillgång till draftpick. Det behöver man innan också, så.
Jag måste också äga 20 champions, men inte för draftpick. Det är det mindre. Ranked ser jag. Men det var en level där. Men vi ser här näst, så får vi se vad du kommer ha. Okej. Okay. Men, ska du köra en Aram? Visst. Förmodligen. Värst osäker du lät där. Jag kan ju inte spela. Okej, Aram. Aram är kul. Ja, ja. Hoppas jag kan få typ Kale eller Lux nu då. Eller att någon annan får det. För ja. Det står liksom win a game playing as with or against. Att liksom, om en av tio är Lux, Braum, Galio, Kale eller Soraka, så är det liksom bara toppen. Om en är Jayce, Ryze, Azir, Aurelion, Sol eller Swain, så är det bra för mig. Mm. Annars är det att vinna två. Va? Två matcher under 35 minuter. Ja. Ja, men det är inga bekymmer den heller. Jag gillar att spela det här med dig, Martin. Det är bra det. Jag gillar att spela med det här. Så det är tur att vi gör det idag med tanke på att jag kommer vara hos mormor ett tag sen efter det här. Ja. God damn it. Ja. Du känner inte att du vill joina Linus, eller? spela League of Legends. Nej, tack. Då gör jag hellre andra saker. You remember the rage? Alltså, jag minns League of Legends var skitbra, men sen började kommunen bli helt jävla galet och då... Jag gillar det inte längre. Hur är det här möjligt? Du kan få Jax om du vill. Han är du. Jag är Ash. Ja, men du kan få Jax om du vill. Ja, men jag är Ash. Du hör inte vad jag säger. Du kan få Ash om du vill. Eller Jax, du tycker om Jax. Ja, men jag tycker om Ash också. Ja, det beror på vem du har master. Men det kan, ja, Ash är en bra grej i och med att vi behöver ha lite ranged. Behöver lite ranged. Precis. Jag tänkte på dina master points och sånt nämligen. Tänkte att jag ska vara snäll och nämna för dig. Jag ska bara sätta Ignite istället så. Mm. Ignite och heal kör jag på. Jag ska hålla mig i bakgrunden bara. Ja, jag har flash som är en escape har jag. Alltså Vel'Koz känns som en beholder från Dungeons and Dragons. Tycker jag känns lite intressant. Jag gillar Ash. Det är väl bra det? Ja. Jag förstår inte bara hur det är möjligt att jag fick den sån random. Du har inte så många karaktärer att välja mellan. Nej, men jag trodde att random var helt och hållet random. Nej, det är random från de karaktärerna du har att välja mellan. Jag vill inte ha fler karaktärer, Martin. Nej. You need them. Okej. Okay, jag tänker hoppas att det är visk in till Ash går på Ria någon gång. Vilket då? Jag kommer inte ihåg vad den hette. Alltså. Okej, Plasma Fission, Void Rift. Vi kör en av Faria. Det är jag med. Ja, är det du som är tentakelsaken? Japp. Vänta lite, låt mig checka buskarna innan vi gör någonting. Jag säger det till dem. Skicka upp en pil nu. Nej, där kommer de. Ja. Yeah. Då vet vi det. Ja. Se, jag är lite användbar. Nu. Åh, nej, inte Veigar. Va? Veigar! Han är för mäktig för oss. Veigar? Ingen aning om det är. Den lilla trollkarlen som tycker om magi.
Åh, den jäveln, han var rätt bra om jag minns rätt. Ja, han var rätt kul. Ja. Låt mig vara. Jag märker bara att jag klickar ju något för jävligt i det här spelet. Det som jag spelar I'm shooting arrows. Jag gillar att skjuta pilar. Varför satte jag den där? Vill du veta vad jag tänker på nu när jag kör Ash? Vadå? Nu tänker jag på min Hunter i WoW. God damn it, Michael. Släpp WoW i 5 sekunder. Jag vägrar. Oh shit. Aj, okej, jag blev stundad. Och du är så död. Tack Martin. Jag försökte verkligen. Det funkade nästan. Ja, hej Gnar, welcome back. Oh Jesus. Jag såg inte hans skugga i busken. Ska vi ta en titt på vad de gör igen? Aha, de healar sig, Martin. Nej. Men kan ni ge fan i den där? Åh, Jesus, åh, Jesus. Jag healar, det är okej. Jag såg det, jag behöver liv. I need help. Varför kommer det så att jag överlevde så jävla bra för? Att jag råkar stå mitt i en jädra stön. Och vad var det? Jag också överlevt bra hittills. Men jag har betydligt mer HP. Du köpte inga potions eller? Jo. Jag har 2 stycken. Use them. Okej. Okay. Fan väntar du på? Jag vet inte. Att du ska en bättre dö, dag eller? Nej, jag väntar på en bättre dag. Jag slår mannen. Ja. Jag älskar Frost Arrow över passiv. Förstår du. Alltså Vel'Koz är rätt kul. I got the laser beam. Ja, det var han jag körde första gången vi körde Adam. Yay! Woohoo! Multiple kills! Yep, we got it. Jag har min ulti nu ifall någon skulle försöka fly. Ja, jag har använt min ulti så... Stay positive. Positive mental attitude, as Jacksepticeye would say. Yes. Vem? Jacksepticeye har börjat med... börjat förra året med att uppmärksamma psykisk ohälsa. Så han har börjat använda som slagord, positive mental attitude. Och han är en av de här personerna som rekommenderar den här medicaltjänsten som visar sig vara dålig. Jag vet att han är en youtuber. I sådana här riksdagen. Fuck. Ja, det var det. Jag vet inte, vilken tjänst är det du tänker på? Jag minns inte, det var någon skit med YouTube ett tag och massor med YouTube kan ha rekommenderat någon hemsida för depression och sånt där. Nej, jag rätt tror inte han var den, nej. Han ordnade med vad ska jag säga? Han håller på att ordna charity streams, välgörenhetsgrejer som doneras direkt till olika tjänster. Alltså jag, Vegard behöver ju dö. Jag tröttnar på den lilla muppen. Jag behöver liv. Vem av oss borde ta livet? Jag har heal, vänta på mig. Kan du komma hit tillbaka, följ med ner, så tar vi. Ja, jag försökte. I got eye laser. I'm a firing my laser. Och just jag har en potion kvar. Jag glömde att jag hade en potion kvar, förlåt. Du sätter att du använder den. Snyggt. Vad sa du, Linus?
Jag ser ut som att han behöver använda den i så fall. Mikael. Ja. Hej! Oh, det där gjorde ont. Ska vi se, vad gör ni här bak? Jag vet inte, skit vad de gör där bak. Ta tornet. Jag håller på. Yay! Leave me alone. Vem hade problem med liv här? Vagar. Du har rätt, det är roligt när man har en karaktär man gillar. Ja, yep. Alltid. Jag tycker om Velkos är rätt kul, han är svår, men han är kul. Ja. Är han gratis just nu, eller? Jag tror han är... Åh, jävlar. Han är nog free character rotation, ja. Martin? Ja? Du är självmotbenägen, vet du det ibland? Ja. Men de lyckas jag kommer inte! Jag kommer inte ut! Jag som är självmordsbenägen. Ah! Fick du lite panik eller? Lite så, ja. Jag vill ju köpa något sånt. Den där var trevlig. Alltså jag är sugen på att skaffa dig, men jag får vänta lite så vi kör på det här så länge. Yay, more kills! Okej, vi får deffa lite nu. Yeah. Yeah. Dude. Vart? Jag tänker... Jaha. Du tänker på Wukong? Ja. Yeah. Defens... Jag tror inte den där formen är defensiv. Han är tankigare. Vad håller ni på med? I like this character. That's great. Jag såg inte honom där, men skitsamma. Jag skyddar mig själv. Ja, han gillar inte mig. Nej, han vill ha någon med oss just nu faktiskt. Jag har lite lifestyle nu så. Bra. Vårt lag är död. Men vi ligger rätt bra till ändå. Nu kommer hela laget ut. Det var Wukong. De kommer inte få ner tornet innan vi kommer upp dit liksom. Nej. De har inte ens komma fram till det. Nej. Vänta på att jag skickar in min fågel, Jesus! De har inte, de tänker inte så pass. Det är... We have no way of communicating with them. Oh, jag fick. Ja. Nej, jag blev stunnen ändå. Vilken fan är mig? Lissandra är självmordsbenägen. Du, jag tror de flesta av vårt lag är lite självmordsbenägna. Oss inkluderade. Du, jag har varit rätt försvarsam. Vi ber Linus kolla på replayen så får se vad han säger. Se här, jag kollar vad som händer. Vi pushar. Han är på ton. Det var nära. Jag gillar inte den här stunden. Vägar stunden eller? Ja. Nej, den är lite irriterande. Han tänker ju att stunden ska man ju fly undan ifrån, men den är ju mer att försöka man fly så... Ja. Ja, jag tar tornet under tiden mest när jag håller på där. Gör jag med.
Jag hjälper till. Gold! Se upp, Martin. If I'm dead, if I'm dead, then so be it. Se upp, Mikael. Du har tagit så jäkla mycket HP. Får de tag på dig så är du död. Ja, jag vet. I'm squishy as hell. Heal! Det är en där inne, ja. Ja, det var därför jag skickade in min fågel. Jag dog. Nu tänker jag fly. Jag liksom förväntar mig den biten. Den där burner känns ju rätt nice. Nu är jag tillbaka. 17. Jag kanske är inne på upptryck. Kan jag typ bara döda någon lite så att jag får lite mer pengar? Okej. Det var trevligt. Ja, så där ja. Tack. Varsågod. Hopp, de går rakt på. Kill them all! Fick jag någon assist där? Jag höll på att dö, såg jag precis. Damn. De gör ont alltså. Va? Jag förstår inte vad du pratar. De ignorerar mig så de får skylla sig själva. Ja, det är det dummaste de kan göra. Det är att ignorera dig just nu. Man ska ju ignorera Lissandra. Hon har dött mest, va? Ja, hon har dött 8 gånger. Leave me alone. Get away from him! Jo, jag tänkte precis säga, du kanske inte heller vill vara där framme. Någon har ingen knife på honom. Jag undrar om det här skulle... jag vet inte om det här skulle funka. Vadå? Dammit! Du missade allihopa med din ulti, eller hur? Jag försökte träffa Veigar. Du missade allihopa med din ulti. Jag försökte inte träffa någon annan än Veigar, han höll på att gå omkring i cirklar. Det är ingen fara, min ulti är inte det viktigaste med min karaktär. Så bra, då vill jag säga att det är bland de viktigaste grejerna på en karaktär. Okej, okay, maybe, kanske, possibly, helt och hållet, men... Lev fortfarande. I'm still alive! Bra Martin, bra! Jag vill inte sno den ifrån dig för du hade så bra flyt där. Ja, det riskerar att vara att han hade kunnat fly. När de är tillbaka... Vi kan nog faktiskt ta och... för den är ganska bra just nu. Zed är tillbaka. Han kommer gå på mig. Förmodligen. Kan jag ta den här så länge? Allihopa kommer gå på, okej. Okay. Som sagt, jag tar det med som går på dig. Ja, det är kul i alla fall. Ja, jag med. Det är fast fan. Så jag bara byta source för... så. Så ser jag här. Du, Lissandra får ingenting, men jag tyckte ändå att Gnar gjorde rätt bra shot calling. Tyckte jag också. Win a PvP Gnar match made game. There we go. Jag fick Master Yi. Jag fick färdigt mitt uppdrag. Jag fick Master Yi. Jag fick tokens. Naturligt. Får jag något? Jag är mest nyfiken, får jag någonting? You must own the champion. Ja, jag vet om att jag inte äger Vel'Koz, men vad kul. Yay, någon tyckte jag var tiltproof.
Jag vet inte vad det betyder. Att du gjorde ett bra jobb. Yay! Till proof. Alltså, vad är det ni ser att ni lägger till saker? Är det något det kan du inte se på mig just nu, men det kan dyka upp lite ikoner. Typ här nere för experience, eller om det här uppe. Så man får lite symboler om man gjorde bra grejer. Men Martin? Jag kan köpa 2 keyfragment nu för att få kistan. Gör det då, om du vill. Ja. Ursäkta. Jag behöver en till till hemmet. Tack för maten. En i taget. Så fick jag honom igen. Nej. Unlock champion tournament. Jag har nu Master Yi. Nu jävlar ska vi göra en nyckel. Let's make a key, boys. I have a key. Happy team take down 8 towers. Jag bettar ner 4 torn till så kommer jag eller vinna match med en karaktär. Jag fick en skinshot, en karaktär jag inte har. Vilken då? Rengar. Du kan om du kan disenchanta den om du vill. Kan jag? Mm. Om du går till den menyn där de allting är. Jag till exempel ett skin på Ash, jag funderar på om kan inte du ge den till mig? Jag kan rerolla det into random skin permanent. Det kan vara kul. Reroll? Borde jag göra det? Om du vill. Jag menar, jag kommer inte att köpa en ring och jag gillar inte honom. Då tar du antingen och säljer den och så rerollar du, testar rerolla. Okej. Okay. Ja, tack, jag behöver 3 stycken. Behöver 3 skins för att kunna rerolla? Ja. Aha. Då förstör jag den bara. Mm, gör så. Jag funderar på om jag vill ha Sherwoods Ash skinnet. Ser den så mycket annorlunda ut egentligen? Alltså lite kul att ha lite varierade skins, men samtidigt så vet jag inte. Jag vet inte hur jag tar mig ur den här Forge-saken. Jag vill inte Forge. Sitter ett kryss någonstans. Ja, jag tar skinnet så uppgraderar jag det. I got a skin. Vänta, vadå för något? Jag skaffade Sherwood Ash-skinnet. Uh-huh. Kostar mig 220 Orange Essence. Men då är man med Rare Gemstones. Oh, då kan jag få till andra skins. Ho. Hur får de? Ja, där är krysset. Då, det känns chant jag den då. Gör det så. Det känns chant. Yay! Vad kan jag göra med de orange? Ja, det är de du använder för att betala för skins. Nej, om du får ett skins så använder du de shards istället. Yeah. Okej, Mikael, är du 10 än? Alltså, skämtar du med mig? Hur mycket har du kvar? 100 XP ungefär. Vet du mycket, lite mindre. Vet du mycket du tjänade nu på den senaste matchen? Ja, 107. Eller vad det var. Så det räcker med en vinst för att bli level så. Jo, men jag vill köra en draft mode. Jag vill inte köra det. Jag behöver fortfarande 20 champions. Nej, men det är inte säkert du behöver det. Nej. Det är det vi ska kolla när du blir level 10. Jaha. Wait a minute. Wait. Jag ska bara... Okej. Okay. Så kör då. Okej.
Jag fick bättre betyg på Ash än vad jag fick på Jax. Ja, du fick ett S va? Nej, jag fick ett A plus. Ja, men då så. Vad fick jag för något? Veldkost är inte tillgänglig för mig. Den är inte gratis just nu heller. Då är det att du inte har tillgång till veckans rotation. Aha. Det kanske är därför det är så mycket Blue Essence i det tutorial questen då. Mm. Så fick jag stänga ner A. A minus. A C plus. C minus. Du, jag tänker inte byta. Vem tusan är det här? Det är han med roboten va? Kan jag använda en reroll? Ja. Får jag tillbaka dem? Ja, du får tillbaka. Jag använde två förra gången. Jag får tillbaka en. Du får tillbaka dem så småningom. Kenan? Nej, jag vill inte trade med Lissandra. God damn it. Jag trivs bra med Siljan. Nej, jag känner det bättre än det jag hade innan i alla fall. Så. Vad sa du? Känner det bättre än det jag hade innan så. Rumble heter han nu. Han är den där roboten. Som man får random summoners? Ja, det är ju Aram. Då får du all random, all mid. Eller det kallas. Alltså, jag kan ge någon slags boost till laget av någon anledning. Nice. Det skulle ge en skin till deras champion och extra blue essence. Mm. Som man betalar med real points. Mm. Alltså det mest irriterande med LoL kan jag tänka, när man sitter och streamar så är det att jag måste byta fönster hela tiden. Eller byta scen. Mm. Och när vi möter Velkos. Jag är Zillion. Jag har du med att du bakom snåla kills? Nej! Jag kommer kasta ut bomber överallt. No no defensive, all ability power. Let's do this. Anakin blir irriterad med Rakan. Jag hatar Rakan, jag har aldrig spelat så Rakan, men jag hatar honom. Bara för den här matchen eller? Ja. Är det konstigt? Nej. Vad är för fel med Soraka? Nej, inte Soraka. Rakan. Jaha. Jag har ingen av vem Rakan är. Inte jag heller. Jag hade honom som support igår när vi spelade. Han var helt värdelös. Vad är skillnaden mellan draft och blind? Draft så... Jag tror det är då man bannar några karaktärer va? Blind okay. Så kan du plocka hur som helst. Men draft så bannas vissa karaktärer. Mm-hmm. Då är det spelarna själva som avgör vilka man bannar. Okej. Jag vet i alla fall nu att det är helt och hållet random vem man får. Mm, det är det. Det är helt random baserat på vilka karaktärer man har tillgång till. Men jag har inte Kennen. Nej, men han har free rotation. För det är gratis. Bör jag testa? Jag kör. Det är inte en weekly rotation. Nej, inte när man underlever 10 tror jag. Det verkar inte så. Det kändes rätt bra att köra två stycken på time bomb direkt va? Och en på rewind. Ska jag se vad mina krafter gör. Vi har Tebow. Och vem är du? Är du Evelyn? Ja, måste vara. Jag kan inte ta ditt samtal just nu. Oh, jag har inte man. Vänta lite, jag får ringa upp dig. Nej, du har inte man, du har energy. Som replenishar mycket fortare.
jag nästan så på en viking. Just det, så jag kommer ihåg allting också. Du kan förmodligen få med en nytt utdörning i revive i alla fall. Ja, det där har man stund jag. När det börjar bli aktivt. Eller aktuellt. Ja, jag vet om att Velkos är vid liv. Chilla, jag försöker kasta bomber på honom. Jag träffade någon faktiskt med min shuriken. Mm, nice. Åh oh, nej, inte är han i stönnar. Och då menar jag allvarligt, åh oh, nej. Jo, ja, jag fattar. Hon är irriterande. Är ni det hon, den med teddybjörnen? Japp. Yep. Den här Velkos är väldigt aggressiv. Oh ja. Och Timo är död. Jag känner mig helt värdelös som annars. Nej, men du har inte lärt dig Kennen än. Det är första gången du spelar honom på så länge, eller hur? Ja. Jag försöker just bara se till att heala. Alltså jag måste medge, jag har kollat på den här banan och den som vinner är de som har mest tur med att vara fokuserad på att döda hjältar. Ja. Det är den som överlever längst och får mest minions i långa loppet. Jag vet, men om man jämför mot de normala maten så finns ju alltid djungeln och hur man kan tvinga folk i lanar och sånt, men... Ja. Där är ju vuxen vala hur ni kan fokusera ner en fiende samtidigt. Ja. Och om man inte har fokus så kommer det ingenstans. Så det är därför jag har lärt mig att det är, nu för tiden är det bra att spela väldigt passivt i League of Legends. Beror på hur teamet fokuserar. Jo, men alltså överlag att du förlorar ingenting på att spela passivt. Om jag bara satt en ignite på det där så hade du varit död. Va? Nej, alltså om jag hade satt en ignite på... Jaha. Boom. Jag gjorde det! Jag hjälpte dig få en kill. Jag trodde du var på att säga, jag fick en kill, vad du, det där var min. Jag kastade min kyrken på den och sen började fly, så jag var osäker på vad jag är på med. Jag behöver lite mer. Jag tar den. Jag tänkte jag snod deras. Ja, det är jättebra. Oj, kolla här. Fick du level upp eller? Woohoo! Han fick mig. Jag ska se. Alltså när man råder att köpa något för över 2000 guld på en gång, då har man gjort någonting rätt. Ja, jag har fast sparat upp rätt mycket pengar. Mm, hade du då? Ja, fuck, det var inte det jag ville göra. Kukan. Ta
tack för att jag faktiskt fick ihjäl mig. Ja, det var bara dumt av mig. Jag snodde vår heal, Martin. Ja, ah, jag kan inte göra så mycket åt det. Oh shit. Det var nog din första death, va? Ja. Jag har 2700 guld att spendera. Och så. Alltså, Ziljans passiva är rätt trevlig. Ja. Skämtar du med mig? Spring. Två, nu får två. Hopp. Det börjar bra, men det går lite sämre för mig just nu. Jag tror de börjar tycka mindre och mindre om mig. Laser! Oh. Yep, laser. Team of Gutter bara speedbuff. Ja, jag kan inte fokusera så mycket mer om jag gör. Du, vi kan inte göra någonting om du chillar lite. Jag glömmer hela tiden att jag inte är Ash. Ja. Det är helt olika spelstilar. Jag gillar inte Kennen, Martin. Nej, det är inte mycket jag kan åtta. Au, au. Så att jag har särskilt kul med Ziljan i den här matchen heller just nu faktiskt. Ziljan är kul, men den här matchen är svår. Vi har lite bättre motståndare här gången än vi brukar. Eller så kan det bero på varenda en av oss så här glaskanoner. Tack. Också möjligt. Har Belkos ens dött någon gång? Jag tror du dödade Velkos någon gång. Han är nära att dö nu i alla fall. Guld i alla fall, så att om jag skulle dö så vore det inte det hemskaste. Men 17-10 känns ju inte så bra som jättebra stats just nu. Nej. Fuck, jag nästan.
stund redo. Jag såg det. Annotan. Detta går inte bra! Nej, det gjorde det inte. Jag måste försöka få dina bomber lite bättre. Jag måste verkligen försöka lära mig karaktär. Det är egentligen därför vi ska spela mot bottar, eller versus AI, när vi ska testa de nya karaktärerna. Här är det lite svårare. Ja. Ja. Fick du löven? Va? Stå still. Ja, ja. Bra. Jag tror jag fick löven. Ow. Alltså jag är ju en definition av glaskanon. Hur mycket liv har du? 1470. Oh Jesus. I Tibbers. Jag har massa experience att ge ut. Aj, vad hände där? What the fuck, det är så öppen. Mycket magic damage var det i alla fall. Jag behöver 200 till för den där. Jag behöver 100 till. Nej, jag ska inte backa. Stanna. Ja, bra. Jag behöver nämna bara 10 guld till så får jag... Jag gick ut i basen nu. Jag får inte då... Ett steg utanför. Ett steg. Mm. Jag ska att Annie bara springer rätt tillbaka in i gruppen med den här. Vi kan fortfarande vinna, men vi behöver bli försiktigare. Du menar att sova med Evelyn? Jag ska ha en kill i alla fall. Goddammit. Ta så många kills du vill ha. Kan Tibbers bara dö så vore det trevligt. Tibbers! Aj, alltså Echo är irriterande. Ow, ow! Jag sitter på Echo som är irriterande, de flesta som är irriterande. Ja, ingenting som möjligtvis ger mig lite mer magic resistance. Känns som att det är en nödvändig grej.
slut på superminnes för dem. Om du var så still, Mikael, skulle jag... Jaha. Ja, kan du ta slut? Sorry. Jag fick en till kill, Martin. Ja, det är jättebra. Timo. Ja, lite så, ja. Ja, shit. Ja, han gjorde ett bra jobb. Ja. Men där fick vi Echo också. Jag känner mig lite targetad. Alltså, shit. Hell. Tog halva mitt liv på ett slag. Fair enough. No, we will not surrender. Okay, jag tror inte jag... Okej, jag surrender bara för att få det här slut. Ja, jag ska svara telefon, så vi hörs. Jag väntar lite. Jag hörde telefonen i bakgrunden så. Det är bästa färgen. Nej. Nu borde ju Martin bli nöjd i alla fall. Nu borde ju Martin bli nöjd i alla fall. Jag blev level 10. Så. Jag blev level 10. Grattis. Nu ska jag se om jag har rätt scen uppe. Linus, håll kolla på streamen nu. Då ser du att jag har ett hjärta här nere. A teammate loved playing alongside you. Det är olika feat eller bonusar man kan få. Linus. Han är inte vid datorn just nu. Nej. Ja, då får han se det själv sen. Yes. Var du så gammal med den eller? Ja. Ja. Då så, men då låste du upp en massa grejer nu va? Ja, jag låste upp någon kapsel, draft mode, shift mode eller vad var det? Jag måste kolla vad du fick i kapseln då. Okej. Ja, tillbaka. Ja, nu tillbaka. Jag visade nämligen precis den honor som man får.
Men då var inte du här. Kan inte jag visa dig. Vänta nu, 5 maj. Ja, vi har ju schemat här för när de spelar matcherna, Mikael. Va? Vi har schemat här för när de spelar matcherna. Jaha. Men jag vet ju inte... Vad ska jag säga? Jag går via telefonen. Ja, jo, man kan kolla via telefonen. Men jag vet inte om det är svensk, eller om det är liksom europeiska tider eller om det är amerikanska tider. Kan hon gå och kolla? Ja, så ser jag här. Då, Mikael, hade vi draft mode nu, va? Ja, jag ska bara förstöra wardskin och skinnen jag fick, för jag kommer aldrig skaffa dem ändå, så. Ja, jag förstörde mitt wardskin också. Men vad var det för skin du fick då? Sanguine Garden. Ja, okej. Okay. Vadå, så man får random skins nu för tiden? Ja, eller du får skin shards så du kan låsa upp dem med. Nej. Det är inte längre bara köp skinnen ni vill ha? Det kan man göra, men det är inte bara det. Det finns lite fler alternativ. Ja, jag har ett bra tag kvar tills jag är level. Nu ska vi se här. Draft pick. Kan jag invita dig till det här? Jag kan invita dig. Kan du joina då? Oh. Primer support. Vänta, va? Primer. Ja. Primer. Ska jag välja AD carry då? Ja, om du vill det. Då ska jag ta bort den då, alls. Eller? Det kan vi inte alls. Du har för lite få karaktärer. Jag såg det. Och du står fortfarande på den över 9 hos mig. Ja, men då får vi backa. Då kan vi inte göra det. Det var ju synd. Ja. Men varför står du fortfarande på level 9 hos mig för? Nej. Ja. Vad kör vi då? Ja, men du skulle ha vanlig blind på Summoner's Rift då. Okej. Jag får säga så här, Martin. Får jag en skin jag vill ha, då har jag gott om orange essence i alla fall. Det kostade 220 för mig för att fixa den för ash, men jag tänker mig att ju mer man har, desto mer kan det kosta. Hur mycket orange essence har du? Just nu har jag 408. Jag har 927. Jag fick 500 i den där kistan. Det var typ det enda användbara jag fick i den. Okej, prestige points ska man använda för att köpa vissa skins. Prestige points? Om du går in på... Ja, det kan inte göra något för dig också. Hepp. Så ser jag, vad heter den? Du går in på loot. Den bredvid storen. Ja, men... Jag har inte tid. Nej, märker det. Så. En topp. En mid. Ska vi gå bort då? Ja, sure. Okej, jag är inte tillgång.
Varför skiftar den hela tiden till heal? Jag vill ha ignite. Så du beslutar för att köra han du hatar. Alltså jag funderar på att testa honom i alla fall. För att veta om den personen jag mötte, jag som spelar med oss, bara spelar dåligt eller om man faktiskt bara är, eller om vi bara avskyr honom överlag. Det är två olika alternativ där. Jag ska så skifta scen också under det. Som sagt, får jag bara en skin charge jag gillar så har jag råd med den i alla fall. Men du får inte dem så ofta kan jag säga dig. Nej. Och Nasus. Det är något liknande som de gjort med din Fortress. Att man får vissa saker varje vecka. Nej, det här är vad du får. Du får varje gång du levelar upp. De har tagit bort level capen nu så du kan levela upp eviters evighet. Ja, så. Och för varje gång du levelar upp så får du belöningar. Med vissa tak. Men vissa nivåer får lite större bonus. Alltså till exempel över 10, ja då fick vi premium character någonting. Då får man lite mer grejer. Okej. Jag har ingen aning vad vi kommer möta bort, Mikael. Nej, inte jag heller. Jag tror inte de har någon AD carry i sitt lag. Nej. Men försöka ta det lugnt ändå. Ja. Nej, jag säger bara jag ser ingen. Ja. Mm, jag ser inte heller någon. Jag kan tänka mig att J kommer bort. Ja. Men du bara mänga ner honom. Jag tror inte de har någon support heller för den delen. Nej, det har de inte. De har en... De har två squishies. De har en del tank dock. Så ska vi göra... Dash's to location. First. Vart är Vega på väg? Hopp, ja, då blir det tre bot då. Alltså, Vega... Tre bot? Ja. Ja, där såg han dem ju definitivt i alla fall. Jag tror de har en ward i busken. Jag tror inte han lyssnar. Oh, Zedbot. Ja, det här känns ju bra. Vega går nu. Bra. Ser du hur han rör sig, eller? Ja. Vem då? Min. Ja, jag ser. Ja, han går åt runt. Rätt fjolligt. Ja! Yeah. Då igen, kommer man bara på hans bild på ansiktet så ser han rätt fjolligt ut också. Ja! Ja, melee. Jag är range. Nej, melee. Men... Ingen gillar Vegar. Vegar, for crying out loud. Do your job. Så finns det som ett spel som du har vänt på Martin i år, förutom Pokémon? Marvel Ultimate Alliance 3 och Super Mario Maker 2. Glad att jag har fått ett datum. Ja. Yeah. Har du fått ett datum? Bloodstained. Jaha. Någonting han väntar på. Vad är den där... Bloodstained? Jag kommer inte ihåg. Vad är den som var så där som... Med det var som Symphony of the Night och så. Bra.
Vagar Castlevania. Castlevania, ja. Det var det jag sökte. Oh, Jesus. Vagar gör något bra. First Blood. Ja, han fick double kill också. Upp spoilers. Ah. Alltså han slåss med manteln. Ja. Han ser ut som en flygande kyckling. Det där är faktiskt en affront mot kycklingar, Martin. Va? Det där var faktiskt elak mot kycklingar. Vad ska jag säga att han ser ut som då? Jag misstänker att han ska likna Fenix, men han ser inte ut som en Fenix. Har de inte redan Fenix är det som hjälper det spelet då? Jo, en Frost Fenix. Ja. Alltså det är bara att spela defensivt. I och med att du har ranged och jag har lite skydd så kommer det upp bra. Jag gillar att vara bort med dig, Martin. Tur det. Men jag önskar att jag hade lite bättre mana just nu. Jag får ge in en fågel. Ah, det var ingen där. Nej, de är inte liksom här båda två. Ja, jag ser det nu. Ja, men jag såg inte Darius ett tag. Vägar behöver backa där uppe, ser jag. Jag vill inte backa, jag vill liksom inte lämna dig här. På grund av det? Level up. Nu lämnas Ted så du har lite tid att gå back okay. Om du vill. Ja, jag backar lite snabbt då. För öka min mana regen, känner jag. Nice job. Nu kom Zed tillbaka. Jag är på väg ner. Så till om du behöver backa. Jag behöver egentligen mana, men... Ja, men... Jag har lite mana kvar, så jag klarar mig inte. Zed har ju handlat nu, garanterat. Va? Zed har uppgraderat. Ja. Där tryckte jag helt fel knapp. Du behöver backa nu. Okej. Okay. Jag lyckas hålla någorlunda bra. Ja. Säg att nu gillar de varandra. Ja, men det var bara att Vega var lite dum i början. Ja. Welcome back. Tackar. Låt dem vara. Vi kan AHFK eller någonting mitt i, eller? Nu kör vi, eller? Ja. Snyggt. Tackar. Snyggt ut av dig också.
Jag backar. Gör du så. Nu har jag min ulta, den skulle behövas. Bra. Den där behövs snart. Se, det går bra när vi samarbetar i alla fall. Ja. Brukar du göra? Ja. Kom Darius tillbaka före Zed? Ja. Jag tror Zed har gått AFK eller någonting. Han kan gå till en annan lane också. Ja. Bitch, please. Det kan han inte ha gillat. Nej. Men vi har faktiskt ett riktigt team jämfört med dem också, så. Mm. Om du förstår vad jag menar. Jo, men alltså, vi har gjort det här för att vi ska kunna klara av. Nu tar sig jag en helt ny karaktär, visserligen, men... Ja. Jag bara att vänta. Jag sätter upp en ward. Gör det. Jag sätter en i busken. Mm. Så. Mm. Ja, jag tror att du har gått av AFK. Ja, jag ser honom inte någonstans. Han är där fem fortfarande. Alltså, Veigar har ju kul där uppe. Ja. Man tjänar mycket mer på vad där uppe än istället för att vara tre så kan han göra. Ja. Veigar är en sån karaktär som gör det. Mm. Alltså jag skulle få ut honom lite. Ska det egentligen inte vara en som gynnar hela tiden också? Jo, det rekommenderas väl, men behövs inte. Vad var som jag har förstått som är bäst egentligen att ha två nere, en topp. Den i topp ska vara en karaktär som kan döda lane mobs väldigt bra. Mm. Alltså Nasus, Darius, Garen. Finns några alternativ där? Och sen ska man jungler. Ja, för man ska försöka knuffa tillbaka fiendens minions till tornet så att tornet kanske dödar några av dem som får mindre pengar och XP. Om jag minns rätt. Mm. Jag tycker synd om Darius har ju ett bra jobb här bort då, i och med att han är själv. Ja. För han är en solo laner. Jag bara farmar minions medans. Dotter honom lite då. Mm, jag försöker bara liksom tänka om jag står still en stund så kanske han lockas och ta mig. Aha. Så jag kommer stå still en stund nu. Okej. Okay. Är det klämt du tänker försöka spela ett sånt spel? Ja, det är värt ett försök, eller hur? Kanske det låter rätt konstigt, menar jag. Oh boy. Ja, det var vår. Aha. Jag trodde vår Veigar dog. Nej, jag kommer inte våga göra någonting med att du är här. Sorry. De blev typ precis bästa vänner på något sätt eller någonting precis verkar som. Ja, någorlunda. Ari, kommer. Ja, jag vet, men jag kan inte göra någonting för att hon dummar sig. Det var riktigt nice, Martin. Ja, tack. Kanske inte var med att jag ska få killa, men det är skitsamma just nu. Vilka onödigt.
Ja, nu backar vi. Vi backar och handlar lite. Ja. Speciellt du. Ja, jag tog damage igen. Så nu lite mer jag items. Jag ska att man fick lite mer ability power. Varför inte ut det? Jag får fatta, vad är min ulti? Grants 50% movement speed for 4 seconds, touching enemies deals 100% that they får magic damage and charm stamp for 1 seconds. The first time they're hit. The first in the hit. The first champion charmed grants Rakan. Okej. Okay. Så jag vill bara kramas helt enkelt. Ja. Alla deras AK eller? Jag har ingen aning. Vega försöker på deras team men... Jag ser det. Det här kommer inte bli någon GG Martin. Nej. Det är inte kul någonstans om... Det skulle på så här. Åh herregud, jag ser på kartan, verkar som att de toppar redan vunnit spelet åt er nästan. Ja, Mikael, du tar tornet. Det var jag som dog lite dumt där. Back, stick därifrån. Okej, eller inte. Nej, dumt, dum idé, dum idé. Du död. Dum idé, dum idé. Ja, men han fick inte killen i alla fall, så det är något positivt. Men dum idé. Dum idé. Ja, topp går ju toppen så. Ja, de tar matchen där. Alltså, vad ligger Vega på? 5-13. 5-0-5. 5-13, så 5-1-3 ska jag säga, inte 5-13. Jag tror vi precis fan. Ja. Nej, det var inte så mycket GG. Nej. Tyvärr inte. Jag vill se statsen, tack. Ja, så sätta. En bra fråga. Jag funderar på att sätta dig för att du var en bra support. Men... Jag satte på Vegar. Ja. Vilken borde jag ge honom? Nej, jag satte till Proof. Men det får du avgöra vad du tycker. Är det GG då, eller? Nej, alltså det att han var chill. Han kör... Ah, chill. Och gjorde jag också det. Get 30 takedowns eller vinn en match med Ezreal, Bard, LeBlanc, Singe eller Shaco. Jag har ingen av dem. Vad då för något? Ja, Vega fick most honorable. Ja. Alltså, vilka karaktärer har jag där? Inga av de karaktärerna som behövs. Så 30 takedowns behöver jag få. Jag behöver ta ner 8 torn. Ja, det var det jag just gjorde. Uh-huh. Vi ska spela Summoners igen eller? Ja, visst. Nu kör vi. Vad tyckte du om honom som supportade?
Ja, det funkar bra. Funkar det bra som Ash? Mm. Jag tror jag kör Sona nu, om jag har tillgång till henne. Det har jag inte. Då kanske jag kör Laxet. Ja, jag behöver Lax för att få mitt quest färdigt. Men då så, ska jag köra Lax. Jag tror jag behövde Lax i alla fall. Jag ska titta. Jag behöver... Lux i alla fall vet jag, det kan jag säga. Ja. Soraka funkar också. Men det har jag inte. Kale funkar också. Den har jag. Och så... Galio. Har jag inte. Och Braum. Har jag inte. This is fun. Nej. Yeah, it's very fun. Ja, så. Han är en vatare, Carrie. Ja, ska vi gå topp då, du och jag? Martin? Ja, jag vill fundera lite på att se vad de andra väljer också. Aj. Ja, nu valde han mid istället, ja. Ska vi gå topp då? Nico... Jag vet inte, är Nico support eller vad är hon? Jag tror Nico är support, ja. Jag har inte tillgång till henne, så jag kan inte kolla upp henne. Ska jag klicka i? Gör så. Let's do this! Ja, Kale kan antingen köra topp eller så kan du köra support, så det löser sig. Så det löser jag i sådana fall. Okej. Jag tror Nico är support i alla fall, det verkar så. Mm. Ser så ut i alla fall. Ja, jag vet inte, jag har inte sett henne användas. Senast var hon topp mot bottarna. Uh-huh. Så det är svårt att säga exakt hur hon är. Uh-huh. Kolla någon av skinnet du har. Ja, jag såg det. Det är vår Ash. Ja. Vhagar versus Vhagar. Fight! Ja, antingen kör jag support eller så kör jag topp. Det är kvittar för mig. Jag behöver bara veta. För du fick questet för Kale också, va? Ja. Bra. Tror jag. Jag är säker på det i alla fall. Mm. Annars lär jag förmodligen få den där sista fyra tonen jag behöver, men... Mm. Ja, du kommer klara kostet nu oavsett hur du gör. Så är det inte gå poopy. Mm. Och de är alltså, extremt poopy. Alltså, förlorar vi så klarar du questet. Vinner vi så klarar du questet. Ja. Så länge vi är tillräckligt bra i alla fall får ni några ton. Jo, men om vi vinner så får vi ner minst 4 ton. Uh-huh. Det är 4 ton. Det är 2 ton på en lane. Och så är 2 ton som vaktar längst in. Ja. Jag hoppas du går topp med mig. Vi får se. Jag är sån som anpassar mig hela tiden. En tog ju AD Carry, så då fick ju jag välja. Mm. Så jag kan skifta mellan topp och botlane i alla fall med de karaktärerna jag har. Mm. Jag kan skifta lite hur som helst, så vi ska se vad som händer nu. 100%. Fight. Martin, du tittade väl på Endgame, eller?
Yes. Hur var filmen då? Lite rörig i början. Eller lite seg så att säga. Men den blev snabbt bättre. Så man tycker om... det är bra film, det är bra avslut på Infinity Saga. Men jag skulle gissa på är det väl att de åker tillbaka i tiden och fixar allting. Jag tänker inte diskutera ifall det är någon som får se på streamen och inte vill ha spoilers, så tänker jag diskutera det mer. Kom till mig, Martin. Jag så glömde att du streamar ju. Gå topp med mig då. Ja, du ska gå topp. På 8, guess. Ja, det är någon som i alla fall är lite... Hej. Hej. Hon ser annorlunda ut från innan. Jag har upptäckt att Kale ändras lite. Okej, vi har en topp. Jag sätter en ward i mittet av busken. Gör så. Vänta nu, gå inte för långt fram. Här har vi garen. Yes, vem är du saknar? Hecarim. Hecarim junglar. Okej. Okay. Så vi får vara noga med att sätta upp en ward i busken där. Har du några wards? Ja, jag har en som är klar igenom 76 sekunder. Jag har min på cooldown. Ja, min med. Göran spelar väldigt defensivt i alla fall. Så det är bara att vi gör likadant. För jag misstänker att han var ju hjälpt Hecarim med att farma blåbuff. Ja. Mm. Så, nu har jag min stun också. Japp, och jag har en heal ifall det skulle behövas. Ja. Den healar inte mycket, men den är i alla fall lite. Ja. Steam my farm. What? Vill du testa mot honom? Försök lite försiktigt. Backa. Ja, jag vet. Käkar så mycket mana det här bara. Why are you eating your mana? Alltså ja, just nu spelar jag väldigt passivt jämfört med vad jag brukar göra. Ja.
Vart är Hegman? Alltså Garen räcker ju som vanligt i alla fall. Ja. Men Greta får ju mycket bättre form än vad vi får. Ja. Eller inte. För att han har inte mer... Jag har mer minikes än han har. Ja. Jag har 13. Ja, du ligger lite under. Varför har den personen Ash bredvid sitt liv? Vadå? Jag har ingen aning. Garen. Jag vet inte. Snyggt. Jag tänkte bara dotta honom lite. Ja. Vi måste få ner honom på något sätt. Jag har ingen aning vad Hecarim. Hecarim kommer, han är... Han såg din ward. Japp, han har en sån grej. Eller du kan sätta upp en ny. Vart? Där nere i busken. Jaha. Ska bara få en chans att göra det utan att bli dödad. Fortsätt, fortsätt. Nice. Tack du med. Nu sätter du ner en ward. Så backar vi. Ja. Jag backar. Backar jag också. Oj, köpte den här 2 gånger. Så. Ja, du fick lifesteal. Jag fick lite mer ability power. Fick lite mer skada också. Mm. Gick ju, även om man tar ner våra sådana wards kan vi bara sätta upp dem. Mm. Men det är som praktiskt att vi är 2 här uppe då, som båda 2 kan sätta upp wards. Ja. Ja, men vi går bara fram. Okej. Okay. Sätt i busken. I'm hunting rabbits. Ja, lite så. Är du med? Ja. Vänta, vänta. Nu. Snyggt. Nice. Någon av oss kommer bli 4 i alla fall. Det blir bara 2. Hackaren kommer snart dyka upp, kan jag tänka mig. Kan jag också tänka mig. Får se om vi kommer... Ja, vi hinner inte få ner mer. De har tagit ner vår ward. Eller så har de misskattat sig själv. Ja. Ja, jag sätter upp en ny. Tror jag kan faktiskt vara min sista också. Nej, var det inte. Jag trodde de var oändliga på att de laddas hela tiden. Ja, det är det. Jag gillar den här formen när jag liksom brinner. Backa lite.
Så han får chans komma ut också. Som sagt, du kommer bli feedad i alla fall. Det känns så. Så länge någon av oss blir feedad så är jag nöjd. Ja, du kommer få en hel del assist i alla fall. Ja. Det är inte så att du kommer... Borde vi feeda. Återvända? Nej, det kom fler minions. Ja. Vi kanske får rensa lite. Ja, nu backar vi. Backa. Det var precis att jag blev rör. Det var så nära. Ja, nu måste vi sticka härifrån. Jag trodde jag kunde hinna in ett tillslag. Ja, jag förstår det. Jag går på Garen springandes. Han missade mig precis. Ja, han missade mig också precis. 1050. Ja, då fick inte guld från mig i alla fall. Nej. Oj, han kommer rätt bra fram där. Ja. Men han är lite dum. Vi behöver sätta upp en ny ward. Ja. Jag sätter på en ward. Ta ner tornet. Skit i honom, ta tornet. Okej. Okay. Dammit, minionerna var i vägen. Ja, det är lugnt. Vad ser du om ganka mid? Okej. Okay. Kolla, här kommer Blitzcrank också. Ska vi gå på? Japp, go, go, go. Snyggt. Jag måste tillbaka topp. Ja. Det var det bästa sättet vi kunde göra det här på. Hi, we don't want to do this. Jag tycker det är synd att hon tog bort Baron Gaddon. Baron Asher? Baron Gaddon. Baron Gaddon? Det var väl det han hette. Nej, Baron Asher. Vem vill du fokusera på? Blitz eller... Ja, den verkar göra mest ont, så... Ta någon! Ja, jag håller på. Som sagt, någon av oss blir feedad. Ja. Alltså om jag inte ens börjar liksom gå upp i varv över när vi är på väg att dö så känns det som att någonting är lite fel. Så det var när jag spelade med Warwick. Och nu backar vi, backar. Det är när jag spelade med Warwick också liksom. Ja, med tre stycken. Jag går på en så får de andra typ försöka slå på mig. Vill du ha blå buff? Visst, behöver inte du den mer. Ja, någon av oss tar den. Så, du fick den. Ja, du hoppar ju på den så då fick du sista attacken där. Hecarim är här. Hi, don't you wanna play? Jag tror vi tog hans buff. Ja, det var det som var tanken. Jaha. Jag kan hoppas jag stannar här.
Garen. Hi buddy. Han är så söt och faktiskt tror att han tar oss båda. Woho, en kill! Men alltså, att han stannar kvar och slåss tycker jag är ju rätt dumt av honom faktiskt. Ja. Nej, vi har backar. Jag ska handla lite. Ja. Då backar jag också. Det är bättre att backa tillsammans. Ja. Vi förlorar ingenting på det liksom. Nej. Vad ska vi ta på nu då? Jag vet inte. Jag köper lite mer skada. Ska vi hjälpa till mid? Ja. Så vi pushar ner tornet här. Ja. Eller vill du att vi ska hjälpa Veigar? Jag vet inte. Spring ner till Veigar och hjälp honom. Jag tar mid. Och han gick förbi mig. Trodde jag. Ja, han gick förbi. Han är där omkring någonstans. Leta. Jag hittar honom. Bra Martin, bra. Ta ner det. I'm working on it. Vejk, jag tog det. Ja, det var för att jag gav honom en heal. Jaha. Kolla, vi får hjälpa till mid. Vi ska till Hecarim, vi tar Hecarim. Tar du ena sidan, tar jag andra. Aha. Nej. Han springer från oss. Ash, din dumma fan. Han är här nere. Take them, little bitch! Så. Oh shit! Ja, det var jävla vår AD-care som fick kill alltså. Så, var någon mer som ville slåss här nere eller? Jag känner att jag kanske har lite för mycket egotripp just nu. Förstår vad du pratar om. Jag tror jag. Men jag känner att jag behöver nog ta topp. Bra idé. Jag tycker det är intressant att Kayle ändrar karaktärsmodell efter level 11. Aha, gör det. Hon har inte på sig hjälm längre. Nej. Intressant. Ja. Yeah. Han tror han kan ta dig! Ja. Han är så söt. Jag är här. mid. It's all... 703 lägger jag på. Jag är bara glad att det gick bra för någon av oss där nere, eller där uppe. Ja. Veigar, vi fokuserar på Veigar. Ja. Shit. Borde vi få fan ta dem? Ja då. Vi tar dem. Han är undan. Va? Ja, jag dog. Men du får hjälp nu. Kill him dead! Snyggt han är. Kill him deader than dead. Kill him deadest. Hurt them. Save me. Alla får quest utan jag. Det är inte snällt. Ja, men det är items. Uh-huh. Quest items, du vet. Uh-huh. Quest items? Ja. Yeah.
Vad är quest items för något? Det är för support. Aha. Att man ska liksom ha ihop 500 guld. Garen eller Ezreal? Vem väljer du? Ingen aning. Jag tror Ezreal kan vara bra val. Så ser. Så du tar hand om topp du. Jag letar efter S. Okidoki. Så att vi inte... Går det uppe? Jo, det går bra. Han tror han kan röra mig. Han tror det hela tiden. Enemies missing, enemies missing. Where? Någonstans. Han är galen. Se, har vi kvar det? Ja, blå buff här omkring, jag tror. Men titta, blå buff. Ta den. Jag håller på. Behöver du hjälp? Jag är inte så säker på det, va? Nej. Och så healar vi lite efteråt. Kom och hjälp mig. Nej. Titta, det kom en bil. Synd att det var våran. Ja. Jag kan inte gå på tornet där direkt för att jag har AOE damage, du vet. Aha. Ja, jag borde bli färdig med questet nu i alla fall. Ja. Okej, jag går på tornet bara. Så... Jag försökte hålla honom borta från tornet för dig. Ja. Det här var i alla fall mer GGG än det förra, ja. Ja, det var lite roligare den här gången. Ja. Säger du bara för att du är feddad, eller hur? Helt klart. Ja, jag tar det här tornet nu, tänkte jag. Jag följer med. När tusan blev du ranged? När jag blev level någonting. 11 kanske. Han är så söt. Eller hur? Vi pushar tillbaka dem. Du, de har inte ens varit på... Det har inte varit något att pusha tillbaka. Om jag ska vara helt ärlig. Yep. Utan vi har haft dem på hotkanten hela tiden. Jag tror Garen vill ha hem på oss. Tror du det? Jag skiter i Garen, jag tar tornet. Gör det. De ignorerar mig. Alltså de ignorerar, då sprang bara rätt förbi mig. Ja. Det är också en dum grej att göra. Jag har streamat 2 timmar, jag har streamat. Inte hela. Jag är snart ut med hund. Jag ska se här. Jag tyckte alla var bra, så jag vill sätta alla med. Mm. Jag ska byta sen också, sorry. Tittarna vet vad vi håller på med. Alltså Veigar hade ju rätt bra. Nej, Veigar hade lite svårt där. Men jag tycker Nico gjorde ett jättebra jobb som
support. Vilken borde jag ge henne då? Det får du välja, inte så. Ge en great shot calling eller? Det får du välja. GG. Jag fick panik. Men hon fick en S, ett S-rank. Bra jobbat. Everyone on your team honor a teammate. You got a little extra honor to progress this game. Ja, men jag tror att Nico fick typ allting där faktiskt. Nu då, win a match. Win a game in a pre-made group of two or more players. Win two games. Ja, men det är ju inga bekymmer med någon av dem. Win a game playing as with or against Ezreal, Bard, LeBlanc, Singe and Shaco. Match made games only. Ja, vi mötte precis Ezreal, så då var därför jag fick det questet färdigt. Ja. Eller 30 takedowns. Ja. Nico vårt lag gjorde mest damage på, av alla karaktärer. Ja, det är inte dåligt. Jag kom på andra plats. Med 2000 poängs skillnad. Jo. Du fick ju alla killsen topp så. Ja, jag tänker jag. Total damage dealt. Ja, det var det hon som håller med. Healing done. Där vi, nej, där var faktiskt Hecarim. Han var duktig på heala. Men jag healar mest allies. Då så. Nu börjar jag bli lite seg, känner jag. Ska vi ta en paus då, eller från LoL? Jag stänger ner streamen lite just nu. Ja. Tack ni som tittade. Bye bye.